Nu blir det plankstek. Du säger saker men din blick, den säger något annat. Nu blir det en krogklassiker, plankstek. Och många av er har säkert ätit det. Ofta till en ganska billig penning i kombination med en halvdålig dryck. Nu tänkte jag göra det här på riktigt. Med riktigt duchesspotatis som alltså är mjölig potatis som kokar här. Sen har jag valt svensk oxfilé, dagen till ära, från Skan. Ni väljer vilken ni vill. Sen blir det haricots med lite bacon, tomat, rödlök och sen kommer jag även ha lite sallad. Och självklart det ska det serveras då med en bearnaisesås. Och den här har jag ju då gjort innan ni kom in i sändning. Och vill ni se hur jag gör min bearnaisesås så finns det ett klipp på det från tidigare. Så det är bara att gå in och titta på det. Det viktiga är väl här att man gör en egen bearnaisesås, får man säga. Till duchesspotatisen då så behövs det 4 äggulor, matsked smör. Sen kommer jag ha en halv deciliter neutral olja, det vill säga en olja som inte smakar någonting. Salt och lite riven muskotnöt i. Ställer vi dem där. Det är väl bra att låta potatisen ånga av lite grann nu så att den blir så torr som möjligt. Potatispress. Sen är det bara att pressa i en ny kastrull eller bunke eller någonting som går lätt att blanda i. Då tar jag salt. Smör. Ta lite till. Sen kan man ju vara lite noggrann här om man vill. Jag börjar med en halv deciliter olja. Muskotnöt. Väljer man ju själv hur mycket man vill ha, men det behövs inte jättemycket för att det ska sätta en tydlig smak på det här. Man vill ju heller inte att muskoten tar över. Men lite grann är ju fantastiskt gott i. Och slutligen då, äggulorna. Sen är det bara att blanda runt det här. Jag tycker det enklaste är att ta med en slickepott här så man verkligen kommer åt runt om kanterna. Och äggulorna gör ju att potatismoset, eller man ska säga, duchesspotatisen blir krämig, men du får också en väldigt fin yta när vi ska gratinera det här i ugnen. Perfekt. Och här har jag då en spritspåse med en tyll i. Man kan ju välja vilket mönster man vill, men det är ju fint när man har en stjärntyll här. För det blir också väldigt mycket yta på potatisen som får den här gratineringssmaken. Och då brukar jag lägga spritspåsen runt handen så här. Då har man ett stadigt grepp. Och sen är det bara att lägga i potatisen. Så någonting får det väl bli. Nu kan jag ställa den här åt sidan. Den kommer ju bli varm sen när jag gratinerar den i ugnen. Så nu är det bara att steka kött och fixa grönsakerna. Jag finhackar lite rödlök. Så rödlöken här ska ju vara till tomaterna. Då är det bara att hälla på lite vinäger.
Ja. Salt. Svartpeppar. Och det här gör ju att löken verkligen får smak av den här snabba vinägretten som jag gjort. Och ju längre den får stå, ju mildare blir den också. Så blir den extra röd också när den får syra på sig. Så den får stå där. Jag tar 2 plommontomater. Kan man skära av ändan här så att den kan stå rakt. Nu strör jag bara lite flingsalt på de här. Medan de får stå så att de saltet går ner lite grann i tomaten. Sen har vi den här då som ska vara till också. Det är väl kanske inte det vanligaste att man brukar ha sallad till en plankstek. Men jag tycker att det är gott att få någonting som bryter mot de varma bönorna. Varm potatis, varmt kött, bearnaisesås och så vidare. Ofta brukar man ju ha en ugnstomat, men jag tycker att det är mycket godare. För det här blir som en liten mini-tomatsallad. Så då kan man bara dela den här salladen så. Och sen en gång till i klyftor. Och de här kryddar jag bara med lite olivolja. Lite flingsalt. Peppar. Ställer jag det här åt sidan så länge. Så nu är jag ju i ganska bra fas helt enkelt. Löken marinerar. Och då är det dags att steka köttet, för nu har pannan blivit varm. Då kryddar jag köttet med salt. Peppar. Olja. Och sen lägger jag då köttet med den kryddade sidan neråt. Så passar jag på att krydda den andra sidan nu också. Får köttet steka här nu. Det är väl första stekyta. Sen kommer jag gå in med lite smör. Timjan och vitlök. Och jag kommer steka ungefär 3-4 minuter på varje sida. Ösa den när jag vänder på det. Här i kuvert brukar man ofta få att de ska baconlindas. Men jag tycker att det här sättet att göra här i kuvert på är mycket godare. Man får mycket mer smak av bacon också. Så jag bara lägger dem här nu. Lite vatten. Flingsalt. Lite grann. Det som kommer hända nu är att jag kommer att koka bort allt vatten. Och på den tiden så kommer bönorna att bli tillagade. Det räcker med den här vätskan. Och när vätskan är borta, då kommer jag tillsätta finstrimlat bacon som får fräsa med här på slutet. Och då sätter man smak på alla bönorna. Ja, fin yta. Vänder på det. Timjan. Vitlöksklyftorna. Bara trycker jag till lite grann. Och det är bara för att de ska få släppa så mycket smak som möjligt här. Och smör. Kan man ösa köttet lite grann. Kan man till och med höra på ljudet. Att vätskan börjar försvinna. Och eftersom det är salt i också så hör man att det börjar nästan sprätta ljudmässigt. Och då är det dags att lägga i baconet. Och baconet kommer ju också släppa lite fett som också kommer ge smak till bönorna här. Och de här, om man nu gör för 4-6 personer, kan man ju spritsa innan, ha dem i rumstemperatur, skicka in i ugnen precis när köttet är klart. Om man nu är fler som ska äta.
Jag ska krydda bönorna med lite svartpeppar också. Och nu gör jag så att jag stänger av plattan som köttet ligger i. Så får de ligga lite på eftervärmen nu och hålla sig varma. Ja, allt är under kontroll. Ungefär 2-3 minuter kvar på bönorna. Köttet vilar. Samma tid där. Det är dags att börja gratinera duchesspotatisen. Det gäller att hålla koll här nu så att det inte får för mycket färg. Inte för lite heller. Allt vilar på spisen. Fördelen här är ju nu också att plankan är varm. Nu är det bara att montera ihop då. Köttet. Lägger vi här. Här är kvar där. Bacon. Sen har vi då tomaten. Då tar man ju rödlöken. Så. En sallad. Sådär. Och slutligen bearnaisesåsen. Ja. Plankstek. Egen duchesspotatis, egen béarnaise, nystekt oxfilé, haricots med lite bacon, tomatsallad i en ny form. Ja, det är en riktig lyxrätt får man ju säga. Dags för provsmakning. Du säger saker men din blick, den säger något. Ser ju gott ut. Lite kött. Nej, det är gott. Nej, ni måste göra plankstek. Receptet får ni här nere, här bredvid. Börja prenumerera. Tummen upp, likea. Spread the world, gör en plankstek. Jag tror att de som är mest avundsjuk på mig nu egentligen. Det är Carl och Micke som håller i kamerorna. Men ni ska få smaka, jag lovar. Jag är alltid snäll mot dem som filmar. De får smaka, men jag ska äta lite till innan. Vi ses om en vecka.